Kina är ett problematiskt land på många sätt. Den snabba produktionsökningen gör att det här väldiga landet håller på att utvecklas till ett gigantiskt miljöhot. Och landet är fortfarande en kommunistisk diktatur med förföljelse av oliktänkande. Mindre känt är att det förekommer ett omfattande och ofta organiserat djurplågeri i Kina. Det kan, som i det här första korta inslaget, handla om björnar och det kan handla om tigrar. Den första delen av det här inslaget består bara av ett par bilder. Men det är viktiga bilder. Jag har fått bilderna från Fauna Free, en organisation som kämpar för djurens rättigheter. Det handlar i det här fallet om hur björnar plågas i fångenskap. Och är det då som händer på bilderna? Jo, man utvinner under plågsamma former gallvätska ur de helt hjälplösa djuren. Djuret ligger ihop, pressat i en trång bur där det inte kan röra sig. Det är ett brutalt djurplågeri som pågår i 15 år eller så, det vill säga tills döden kommer som en befrielse. Detta är alltså ett barbariskt djurplågeri som bedrivs i de kinesiska myndigheternas regi. Enligt Fauna Free finns det över 10 000 björnar i Kina som plågas på detta sätt. De ligger alltså hoppressade i sina burar i sin egen avföring. Deras päls och hud förstörs, liksom deras benstomme. En del björnar försöker ta sina liv, men fjättrade som de är så är det praktiskt omöjligt att på det sättet komma undan plågorna. Varför gör man då så här i Kina? Jo, man utvinner i gallvätskan som bland annat används som medicin enligt gammal kinesisk tradition. Och denna medicin sägs bland annat bota njurbesvär, huvudvärk och baksmälla. Men gallvätskan används också som inslag i shampoo. För att kunna upprätthålla den här verksamheten har Kina dels egna björnfarmer, men dels importerar man också björnar från andra länder för att hålla igång den här kommersen som i praktiken är ett av de värsta djurplågerierna i denna, vår tyvärr ofta hänsynslösa värld. Mycket är hemligt i Kina, men man vet att det finns över 100 björnfarmer. I Kina är förresten katten delikatess som förekommer på många restaurangers matsedlar. Dessa härliga sällskapsdjur utsätts ofta för en grym behandling innan de hamnar på tallriken. Ett riktigt stort kattdjur som dessutom är utrotningshotat och som räknas till delikatesserna i Kina, det är tigern. Starka krafter i Kina vill upphäva förbudet från 1993 mot att handla med tigrar. Sorgligt nog så är tigrarna, liksom björnarna, offer för kommersiella, eller kanske ska man rätteligen säga kommunistkapitalistiska intressen. För Kina har en blandning av kommunistisk och kapitalistisk ekonomi, eller ideologi om man så vill. Enligt Världsnaturfonden WWF finns det kapitalstarka investerare som vill starta fler tigerfarmer i Kina. Idag finns cirka 4 000 tigrar på de nuvarande farmerna. Tigern är ett vilt djur och att föra upp tigrar i djurfarmer för kommersiella syften, det innebär inte att man räddar den vilda tigern. Nu ska vi se några bilder på andra utrotningshotade djurarter. Här har vi nosörningen filmad i Namibia. Här är det tre nosörningar som verkar ha den uppfattningen att det är en nosörning för mycket. Men det värsta är att det finns jägare som tycker samma sak i praktiken och skjuter dessa djur. Valen är också ett utsatt djur eftersom starka intressen, bland annat i Japan och Island, ser detta stora djur inte som ett fritt djur utan som en inkomstkälla. Och framförallt i Japan anses valkött vara både nyttigt och gott. Apor, som vi räknas till de närmaste av våra släktingar i djurriket, är också en handelsvara. De här WWF-bilderna är tagna vid gränsen mellan Thailand och Laos. Också vilda fåglar säljs ofta för att sättas i bur. Even
Skinn och kroppsdelar av djur säljs på de asiatiska marknaderna, liksom apors dödskallar. Elefanterna, de är i riskzonen både för elfenbensbetarna och köttet. Här grillar man elefantsnabel. Och här bär man hem ett elefantöra. Också elefanterna utsätts för plågsam behandling innan de dödas. Här drar en slaktare, eller vad man kan kalla honom, ut en elefantbete. För de allra flesta europeer är det en självklarhet att vi tar avstånd från djurplågeri och att vi anser att hotade arter måste skyddas. En intressant fråga är varför hanteringen av djur förefaller vara så hänsynslös i stora delar av den tredje världen. Det finns säkert flera relevanta svar. Ett är traditionen. Sedan urminnes tider har djuren dels varit lika med mat, dels varit underlägsna. Och då har det inte alltid varit så noga med hanteringen. En annan förklaring kan vara fattigdomen. Många är beroende för sitt uppehälle av att fånga och sälja djur. Det där är en helt annan värld än den här i väst. Och samtidigt bör vi nog i västvärlden vara mer självkritiska. Vi är inte alltid Guds bästa barn. Bland annat måste vi försöka bli av med den hårda industriella hanteringen av slaktdjuren. Vi kan också fundera på våra matvanor och våra inköp. Där kan vi göra mycket.